Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkommen till vloggen idag. Jurgas heter jag. Idag så är det den 23 december. Det är dagen innan julafton. Klockan är 6:15 på morgonen. Och jag sitter här på jobbet. Öppnade idag. Än så länge har det inte kommit ett enda barn. Men de ska dyka upp alldeles strax, hoppas jag. Så att jag får jobba lite. Idag så tänkte jag göra något så ovanligt som att shoutout kan vi kalla det för. Det är två stycken låtar som två stycken har skickat till mig. Och jag tycker båda låtarna är riktigt bra. De är bra på olika sätt. Så att lite grann på vad man tycker om för någonting. Det är två mycket bra låtar i alla fall. Det är en låt som en kille som heter Jens Bäck har gjort. Lite mer upptempo låt, men ja, den är riktigt skön. Den kan vi lyssna på nu en liten sväng utav den. Observera, det är absolut inte musikvideon till låten som ni kommer se, utan det är lite random bilder som jag har lagt dit bara för jag tänkte jag måste ha någonting där låten går. Det är tråkigt om det bara är en låt liksom. Så att det här, bilderna har ingenting med musik att göra överhuvudtaget. Jag kommer länka ner i beskrivningen hur du får tag på låten, var du kan hitta den, artisten och så annat. Så det är lite skön musik man kan lyssna på när man sitter och spelar eller när man väntar på att jultomten ska komma. Your eyes are made of gold, your lips taste like cherry, your smile lights up the world, you are so beautiful, but the months went by, you got tired of me, but I still love you, you left me all alone, with no one to love. Wherever I go, I wanna be close to you. Wherever I go, I wanna be close to you. Wherever I go, I wanna be close to you. Wherever I go, I wanna be close to you. Lyssna på en låt till faktiskt, och den här låten den här artisten ligger mig varmt om hjärtat. Det är nämligen Hanutten. Om ni inte känner igen henne, så var det hon som gjorde mitt förra intro till vloggen, och en mycket mycket duktig tjej, mycket musikaliskt duktig tjej. Hon har till och med varit med på Idol och gick vidare till Stockholm, men sen hoppade hon av för att hon kände att det där var inte rätt format för henne. Jag menar, man blir väldigt stämplad när man är med i sådana där program, så att om man känner att nej, det där är inte riktigt min grej, så är det ju självklart att man hoppar av. Och sen, ja, vi har ju alla hört talas om de där feta kontrakten som idolerna skriver upp. Men hon är riktigt bra. Hon har ett band nu och hon är väl, jag vet inte om hon är lead singer eller vad man säger. I alla fall, Hanutten heter bandet. Även det här kommer jag länka i beskrivningen här under, så att tycker ni att den här låten är bra, så tycker jag definitivt att ni ska gå in och lyssna på den på Spotify och ladda ner den på iTunes. Jag vet inte om den kostar någonting, det kanske den gör. Men definitivt stödja den här tjejen, för att jag ser både hon och Jens tror jag har en ljus framtid inom musikbranschen. För att det finns väldigt många där ute som gör musik. Det finns väldigt få där ute som gör bra musik, kan jag säga. Och det har jag hört, för att det är väldigt många som skickar musik till mig som de vill att jag ska köra i mina vloggar och ha på min tjockisvlogg och så. Så att, men de här två låtarna är riktigt bra, men nu tycker jag att vi lyssnar på Hanutten. Återigen, det är ingen musikvideo det här, utan det är bilder som jag har lagt till alldeles själv. Så att det har ingenting med musiken att göra, just för att det skulle vara tråkigt att bara höra musik. Det kan ju vara roligt med lite bild också. Men här kommer den låten. Hur många steg
städerskan börjat dammsuga här, så att det är väl lika bra att vi drar oss tillbaka. Men jag vill bara passa på, och jag kommer att slänga upp en liten video imorgon där jag önskar er god jul och lite annat. Men jag hoppas att ni får en trevlig, att ni har haft en trevlig dag idag och att ni får en underbar julafton imorgon. Jag vet inte om det blir en vlogg eller om det blir lite musikvideo kanske, vi får se. Spännande blir det i alla fall. Men som sagt, annars så ses vi på, vad blir det? Onsdag blir det. Ha det så bra, mina vänner. Hej, du har just kollat in en vlogg på min kanal. Men visste du att jag har hållit på från 2006, så jag har över 1000 videos på min kanal. Det är spellördag, det är musikvideos och det är deep talk med svenska YouTubers. Ta och spana in några av dem. Klicka på bilderna här under. Glöm inte att gilla, prenumerera och dela. Vi hörs!